Hallå ja, och välkomna till en ny video här på kanalen. Och som ni kan se så sitter jag faktiskt hemma. Jag är här över helgen faktiskt. Ska åka här hem imorgon. Och ja, helt sådär helt enkelt. Men nu är jag här en söndag. Ska snart ut och träffa Erik. Men innan det har vi några grejer att snacka om helt enkelt. Först och främst, ja, de här tog vi ut. De är så jävla... Alltså, fattat mig runt med så här då. Såna här 2000, vad fan var det? Så här gick jag runt hela tiden i typ 8:an. Så här. Man var skitcool om man gick runt så här. Man måste ha innanför också, man kan inte ha utanpå. Det är faktiskt smart, men alltså man skulle alltid ha så. Och förra videon, det vill säga den som kom ut i söndagen, hade jag inget riktigt outro för att jag uppenbarligen inte hade spelat in något, vilket jag inte hade heller. Men här kommer lite klipp från... Fan, vad ett samtal mitt i mitt fantastiskt fina snack här. Fan vad pin. Ja, det får vara sen. Nu lägger vi oss lite sexigt. Nej, det jag ville säga var att i söndags, den videon som kom ut då, hade jag inte spelat in ett outro för att jag hade inte gjort det. Uppenbarligen. Men samma dag så grillade vi med familjen. Ni ser ett klipp på det nu, jävligt god mat. Nej, men samma kväll så åkte jag, Oskar och Erik i Oskars bil. Vi åkte lite runt, så här kommer lite klipp från det. Jag har med mig din keps. Va? Jag har med mig din keps, den är där. Tjena! Förklara allt det under... Oh shit! Seriös fight! Aina! Aina! Jag hoppade i bilen! Ja, nu tar vi veckans åktur här. Så yes, vi åker bara runt. Vi åkte till Jokosberg, hämtade Erik. Sen har vi bara degat, kört runt, garvat. Nu kommer de boysen. 70 kilo? Ja, säger jag. Jag touchade 70 kilo. Grattis, bra bror. På Gud, jag sa fem gånger i veckan. Jag kommer gå upp nu, mammas död alltså. Du behöver inte svär på mammas död. Jo, Gud, jag tycker god! Paolo Roberto, du filmar. Ursäkta, Paolo! Paolo för helvete! Hoppa på över. Oh, så här sexy man är. Oh shit. Rosario, man. I sexan, man får en kram. I sjuan, puss. Åttan, hongel. Nian, knull. Vi går i tvåan. Ja, sådär då. Det var alltså från fredagen och nu blev det lite stressigt här så jag måste dra lite tidigare. Så jag kan inte spela klart allt, men nu kommer videos från lördag då vi var på min kusins 3-årskalas och jag käkar sushi med mamma. Och typ det som hände. Här kommer det. Hej då bror! Hoppas Gud är med oss. Hej då. Yes, idag är alltså, det är, vad fan är det för dag? Lördag. Nej, men idag står det bara en grej på schemat. Det är att min kusin fyller 3 år. Så vi ska på hennes kalas. Det är helt sjukt att hon är 3 år redan alltså. Känns som hon föddes igår liksom. Så det är roligt att de börjar bli stora nu, kusinerna. Börjar fatta lite mer vad de säger och så här. Så ja. Nej, så det börjar klockan 2. Vi ska åka dit om cirka, morsan kommer hit om cirka 20 minuter. Så ska vi dit. Sen ska, jag tror jag ska hit sen igen. Och ja, redigera den här videon. Ja, det var det jag hade att säga. Tack. Ljus. Shit, vad sur. Hallå ja, vloggen. Hallå ja. Oh, sexy boy. Nu är vi i Stadshagen. Ja, nu går vi mot Kristineberg. För Stadshagen är lite för mycket folk. Vi ska hitta vårt ställe för sommaren. Där vi ska bada, grilla och grilla. Haffa. Där ni ska följa med oss faktiskt många gånger. Ni kommer få ha den rätten. Så ska vi väga och bada imorgon också? Säg inget mer bro, 26 grader imorgon. Vi ska bada i Bromma, kanan. Jag har faktiskt aldrig varit där men jag har hört att det är sjukligheter. Ja, jag filmar för säkerhets skull. Om man nu skulle dö så har vi en jävligt bra titel i alla fall. Nästan upp Erik, kom igen. Jag kan inte kunna gå upp här, vad ska du ha? Men vafan, kolla. Benet där, Jebin. Här. Där. Här. Där jag pekar. Här. Nej, nästan. Här. Där. Här. Ja. Här. Ja. Very nice. Nej, för det går inte här alltså. Jebenti. Nej, det går inte. Var ska lägga? Där. Du har tofflor på dig. Det måste man få med sig också. Jag hade kunnat göra med de här. Jag är både svettig och blöt. I dem, och de halkar så här. Erik, nu har du bästa view här. Gör något sexigt. Vad gör du på festen? Ja. Säg inget mer. Säg inget mer. Har du sett någon som oss? Ja.
Ja. Lägg in den nu. Ja. När kommer det bli klart och typ här? När jag säger då den kommer. Vi hörs. Ajde. Alla. Jag är fortfarande hemma. Jag har inte åkt till mitt så kallade hem. Än jag varit här sen i lördags. Så nu ringde Ogge och sa att han ska åka på en liten tur. Why not? Jag måste bara visa min outfit också. Tjena, Per Åke här. Ska på semester med familjen i Thailand. Shit, bitig. Alltså vi ska åka lite bil med Ogge nu. Så får vi se liksom. Det är jävligt chill i skolan också, så man inte gör ett piss. Så det var bara där att ta närvaro och små sitt lilla CSN. Så är det klart sen. Yes, nu ska vi svara på en fråga här. För den är tillägnad till mig och Oscar. Det var, hur gammal är du och Ogge? Ska vi säga? Ja. Ska vi låta det komma ut nu? Ska vi låta det komma ut? Ja. Vi är faktiskt 15 alltså. Jag är 14. Tjena tjena, nu sitter vi här i en liten bilkö. Så jag tänkte att vi svarar på, vi kör två frågor. Första är, vilket är det bästa minne med AIK? Många kommer säga, när jag tog SM-guld och ja. Men jag tror att det är min första AIK-match. Den första matchen jag gick på faktiskt. Vilken var det då? Mot Häcken på Råsunda. Jag tror det är nog mitt favoritminne. Jag skulle säga att 2018, när vi slog Hammarby. En viktig match, 50 000 på läktarna. Och var en jävligt mäktig match som vi lyckades vinna med. Så det är nog mitt bästa minne. Och det var en stor nyckel till guldet också. Så den vinsten har satt fint. Nästa fråga är, vilken är din favorit youtuber? Jag vet inte, Sidemen. Alltså hela Sidemen-gänget är ganska nice. Ja, de är så fucking sköna. De är riktigt. Vi kan ta en följdfråga där, vilken är din favorit i Sidemen? Ja, man måste ge till KSI, Bezinga och typ Miniminter. Ja, mina topp tre är väl Bezinga, KSI och vad heter han? Road to Shore, Harry. Ja, oh, Harry, ja. Han är så fucking rolig också. Men min favorit youtuber, vet du fan alltså. Jag gillar också Simon. I Sverige då? Klart, är du. Men sen tänker jag kanske typ Anis. Jag gillar Ben alltså. Är det beef? YouTube-drama? Ja bror, jag ska göra en diss track på honom. Vill du ha en diss track? Ja. I sommar, vi löser lite diss tracks på youtubers. Ja, vi sitter som sagt i bilkö. Tog sämsta vägen. Sämsta tiden. Alla slutar jobbet nu. Men yeah big guy, it is what it is. Men tack för den här lekningen, ha det bra, vi hörs, hej. Ja, och om jag hade varit polis nu hade jag bara satt på sirenerna och bara bibi, bibi, kört liksom, fattar du? Du la ett skämt, och det skämtet var, det var fun. Det var roligt. Och nej. Jag ska bara köra av vägen alltså, va? Hej, vi tog en lyckokaka, säg vad du fick. På min story så här. Du kan glädja dig åt en god hälsa och ekonomiskt oberoende. Fan vad nice. Fan vad nice. Och min stod det, du skapar en egen lycka. Låt ingen annan påverka det. Har du sett någon som oss? Ja. Ja. Lägg in det nu. Ja.